ska vi se, då ska jag skriva formeln för en eventuell reaktion mellan tenn och saltsyra. Och det är i så fall då SN2 plus joner som bildas då. Det jag måste göra först är att leta reda på tenn. Och tenn befinner sig där till vänster av väte som befinner sig där. Alltså är tenn en väteutdrivande metall. Så då får jag en reaktion som ser ut sådär då SN i fast form som reagerar med vätejoner i vattenlösning. Sådär. Och det som bildas var då SN 2 plus i vattenlösning plus H2 i gasform. Sådär. Och då är det ju så att om tenn då går från att vara oladdad till att vara plus 2 så måste det här tennet lämnar ifrån sig två elektroner, så vätejonerna måste ta upp två elektroner och då behöver jag två stycken till det. Och det är också därför det bildas H2 där. Så där har jag den balanserade reaktionen.